Hmm. Två dagar kvar tills det är dags att gå och träffa handläggaren på Försäkringskassan. Han kommer säkert säga att jag ska börja jobba igen. Åtminstone 50 procent. Det klarar jag inte. Det var evigheter sedan jag var ute på arbetsmarknaden och jag har missat så mycket. Om jag ska ha en chans att få ett jobb måste jag skriva en ansökan. Jag har absolut ingenting intressant att berätta om mig själv. Vad ska jag skriva? Jag är en 37-årig kvinna som varit sjukskriven de senaste två åren. Jag klarar inte av att hantera stress, jag har svårt för att hålla fokus och att koncentrera mig. Dessutom tycker jag inte om att vistas i sociala sammanhang, för det skrämmer mig. Det är precis så här det är. Det vore bäst att fortsätta vara sjukskriven. Hemma gör jag i alla fall minst skada. Om jag nu skriver ett brev så är det ändå ingen som kommer att nappa. Det kommer finnas hur många personer som helst som är mer kvalificerade och intressanta än jag. Skulle jag mot förmodan kallas till en intervju skulle de snart komma på att de kastat bort dyrbar tid. Jag vet att jag inte skulle kunna svara ordentligt på en enda fråga utan bara verka sådär osäker och svag, som är så typiskt mig. Att vara trevlig och social måste man ju klara om man ska ha en chans att få jobb och det är verkligen inte min starka sida. Speciellt inte nu när jag mår så här. Om jag någon gång skulle få ett jobb så skulle jag ändå inte kunna få stanna särskilt länge. Antagligen skulle jag braka ihop igen. Om jag bara kunde vara lite mer positiv. Inget blir väl bättre av att jag tänker så här om mig själv. Hur har jag blivit en så svag och negativ människa? Jag bara går omkring och tycker synd om mig själv. Jag har egentligen helt okej förutsättningar för att leva ett bra liv. Ändå lyckas jag inte göra någonting av det. Tänk alla som har varit med om en massa jobbiga saker och som ändå klarar av att både arbeta och leva ett normalt liv. Varför är inte jag sån? Vad är det egentligen för fel på mig? Vad är det som gör att jag mår så här? Är jag deprimerad på grund av en personlig svaghet? Eller är det något i min barndom som får mig att må så här? Om jag bara kunde skärpa till mig och inte vara så känslig och skör.